Om du tycker om videon, prenumerera och tryck på gilla-knappen. Ja, det är dags för Medusa igen, pojkar. Nu kör vi 1, 2, 3, 4, 65. Hakan, Hakan, kalla mig för Hakan. Jag använder den när jag stryker plätter. Jag använder den också som biljetter. Jag Hakan, min är bra på många sätt. Hakan, Hakan, jag använder ju Hakan när jag ska göra gården ren. Med Hakan tar jag bort stopp och stenen. Ja, Hakan, den är jättebra att hända. Hakan, Hakan, du är min bästa vän. Hakan, Hakan, jag vill inte mista den. Ja, Hakan, Hakan, den är så bra. Hakan, blir det is på någon sjö någonstans? Behövs det i någon isbytarassistans? För Hakan klarar jobbet som en dans. Kan man liksom skita i sig med Hakan? Ja, som man gör med sin Haka. I vanliga fall. Ja. Hakan, Hakan, det är min bästa vän. Hakan, Hakan, jag vill inte mista den. Ja, Hakan, Hakan, den är så bra. Hakan, jag kan ha den, jag till allting. Nu när jag ska byta förlovningsring behöver jag i min tingeling. Vi är Hakan. Svara för sig, så att säga. Jag kommer och titta på min stora vackra Haka. Och ni ser någonting alldeles utomordentligt och bra. Alldeles utomordentligt och bra Haka. En alldeles träfflig Haka. Vattenfall.